får ursäkta, men i det här fallet är jag i första hand polis och i andra hand din vän. Allt sammantaget ger det en konkret hotbild mot vår statsminister. Ska tro på någon som påstår att säkerhetspolisen låg bakom mordet på Palme? Du tycker att det börjar bli obehagligt när vi talar om våra kollegor. Vad fan tror du jag tyckte?